Hörman Svenska AB tillhör Europas största porttillverkare, Hörman KG. Huvudkontoret och centrallager ligger strategiskt placerat i Örebro med över 800 portar i lager. Sortimentet består av både garageportar och industriportar. Hörmans leveranser sker tryggt med egna lastbilar, vilket minimerar transportskador och onödigt arbete. Helt enkelt, kvalitet utan kompromisser. I den här filmen vill vi kort presentera Hörmans garageportar, utseende och hur du gör måttagning ute i garaget. Det är faktiskt enklare än vad man kan tro. Hörmans sortiment innefattar många utföranden och varianter. Vi ska nu gå igenom dem steg för steg. Woodgrain, standardutförandet. Med sin trästruktur ger den ett tidlöst utseende och är mycket motståndskraftig mot repor och slag. Och den är lätt att fixa om olyckan är framme. Silkgrain, det eleganta valet. Den släta och designade ytan passar perfekt för modernisering eller för det nybyggda huset. Mikrograin, den nyskapande ytan. Med sin veckade profil skapas en unik effekt av ljus och skugga. Sandgrain, det moderna valet. Med sin släta men något strukturerad yta ger den ett matt och modernt intryck. Decograin, det bästa av två världar. Med en grund av isolerad stålplåt och ett utseende av ek ger Decograin intrycket av en klassisk träport. Finns i fem olika träutföranden. Hörman erbjuder tre olika profilutföranden. S, M och L-profil. Small, medium och large helt enkelt. Samt S-kassett i det klassiska spegelutförandet. Hörman erbjuder utöver den standardvita kulören 15 stycken RAL-kulörer till ett fast enhetspris. Självklart kan du få porten lackerad i valfri RAL-kulör. Äldre portar sitter vanligtvis monterade i öppningen. Men med Hörmans takskyddsportar sker monteringen bakom öppningen, vilket gör den betydligt större med den nya porten. Portomfattningsritningen är ett bra underlag och till stor hjälp vid måttagning av garageporten. Vi börjar med A-måttet, porthålets bredd. Sedan B-måttet, porthålets höjd. Nästa mått är C-måttet, överhöjden. Avståndet mellan porthålet och garagets innertak. D-måtten är de 90 mm som måste finnas på varsin sida om porthålet för att portens karm ska få plats. Sista måttet är nog så viktigt, E-måttet, djupet i garaget. Port med motor kräver 3200 mm fritt utrymme in i garaget. Här gäller det att vara uppmärksam så att det inte finns några hinder i taket, till exempel lysrör, balkar eller vattenledningar etc. Hörman erbjuder flera olika beslagstyper. Z, N och L-beslag. Standard, det är Z-beslaget som används till portar för enbilsgarage. För bredare portar eller port med gångdörr i krävs L eller N-beslag. Vid beställning hjälper vi självklart till med rätt beslag till rätt port. Portens upphängning sker antingen i vägg eller i taket. Med porten ingår alltid upphängning för båda alternativen. De är flyttbara, vilket gör det enkelt att hitta infästningspunkter. Hörman erbjuder kunden 10 års garanti på porten. Men du, glöm inte att underhålla din port efter de medföljande instruktionerna. Hörman erbjuder ett brett sortiment av tillbehör för att styra din garageport. Handsändare i en mängd olika utföranden. Kodlås, ett bra komplement för en enkel och säker tillgång till garaget. Fingerskanner, inga koder att hålla i minnet. Appstyrning, styr och kontrollera porten via din mobil eller surfplatta.